någonting som jag tycker är väldigt spännande med folkmusik. Det finns ju både nutida, nyskriven musik och gammal musik. Men med den äldre musiken, den gamla musiken, så tycker jag det är väldigt spännande att tänka på vart den har spelats och vem som har spelat den och för vem, vilka sammanhang den blir spelad. Att samma låtar har funnits med i så många olika sammanhang under kanske flera hundra år. Fortfarande kanske den har samma funktion till viss del. Att en vals dansar man vals till, eller en bröllopsmarsch använder man på väg till eller från kyrkan. Men att samhället ser så totalt annorlunda ut och ändå finns låtarna kvar. Det tycker jag är spännande. Vad är det du ska spela nu? Jo, men då ska jag spela en engelska som jag har spelat ganska mycket ihop med Ingeborg Leijman.